Ja, men hallå, hallå. Idag fick det bli blomkålssoppa. Nu kommer det vara fryst blomkål. Alltid godast med färskt. Men nu när jag kör buffé så blir det här lätt och simpelt. För det här är inte den enda rätten de kommer få idag. När blomkålen är i bläcken kommer jag strä i gul lök. Och så kommer jag även ha i vitlök. Och jag kommer krydda blomkålen med timjan, salt, paprikapulver, cayennepeppar och olja. Hoppas allt är bra med. Här är jag lite stressad som sagt. Det här är inte den enda rätt jag måste hinna med att göra. Så att det gäller att jag jobbar på hårt. Och jag kommer rosta blomkålen i ugnen. Och då kommer jag köra i intervaller. Och drygt en 10 minuter, en kvart. För att kunna öppna upp och blanda runt allting. Så jag verkligen vet att allting blir rostat. Och jag kommer köra på runt 200 grader. Tills det är klart. Nu är det dags att göra soppan, så vi drar i vitt vin, kycklingfond, och vatten. Ja, man måste ju vara försiktig med allting som har med värme att göra. Det är inte en gång om dagen man bränner sig. När ni tycker blomkålen har fått den perfekta färgen, då är det bara att ta ut den och sen drar vi ner den i soppan och så låter vi den koka i sådär 45 minuter. För sen att vi ska dra i grädde och mixa den. Dra gärna i någon crème fraîche eller ricotta eller någon god ost, för det skulle göra soppan mycket godare. Men nu ska vi reda av soppan med majsena. Och vi kommer bara smaka upp soppan med salt och vitpeppar. Ja, men då behöver vi bli klara här. Då är det bara dags för smakprov. Och jag älskar soppa. Blomkålssoppa är kanongott. Men som alltid, ta hand om er. Bon appétit. Hej då!